Välkommen till Mytfakta, programmet där vi reder ut myterna om Gamla Uppsala. I dagens program så ska vi fördjupa oss i silverskatten. En skatt som har både spår från forntiden och från den tidiga kristna tiden. Kan det här ha varit en tidig nattvardsservis? Ja, det ska vi ta reda på idag. Häng på! Silverskatten hittades här av en ren slump år 1891 när en bonde och hans dräng skulle fylla igen ett dike. Den exakta platsen var silverskatten egentligen hittades, det vet vi inte eftersom man hittade den när man hämtade fyllnadsmassor för att fylla igen ett dike här norr om Gamla Uppsala kyrka. Men vi vet att första dagen så hittade man 5 stycken skålar och 4 stycken silverkedjor. Och dagen efter fortsatte man det här arbetet och hittade ytterligare delar utav silverskatten. Bland fynden så fann man 5 stycken skålar, varav en har ett kors på sig. Man fann även kedjor och ändarna på dem är lite speciella. På 2 av dem så finns det rundjur och det gör att vi kan datera kedjorna till ungefär 1060-1070. Vilket gör att vi vet att skatten inte har lagts ner tidigare än så. I skatten fanns också ett kors som gick att öppna och förvara reliker i. Förutom skålarna, relikkorset och kedjorna så har vi också hittat ett redskapshänge. Ett hänge som troligtvis satt på klädnaden och innehöll en hålslev, en örslev, det vill säga dåtidens tops, och en syl. Sådana här redskapshängen förekommer ibland i kvinnogravar. Ytterligare ett tecken som tyder på att skålarna faktiskt kan ha tillhört en kvinna finner vi på botten utav en utav skålarna. Där har man nämligen ristat med små fina runbokstäver att Vikula äger dessa skålar, Björnulf rister. En svårtolkad del utav silverskatten är skålarna. En del tror att det har varit en del utav en nattvardsservis. Men tittar vi på en nattvardsservis så innehåller det en kalk och den har ju en fot. Tittar vi närmare på det hela så finns det större paralleller till forntiden än till den kristna traditionen. Bland annat på en bildsten från Gotland kan vi se hur Oden har en skål. Vi har också historien om slaget vid Svolder där Olav Tryggvason tycker att svearna borde stanna hemma och slicka sina blodbålar istället för att vara ute och kriga. Ett sista exempel som vi har, det är Bayeux-tapeten. Där kan vi finna att man både drack ur horn, men också gick till den nymodigheten att dricka ur skålar. Det är alltså inte omöjligt att skålarna kan ha tillhört en nattvardsservis. Men det är troligare att de har en äldre fornnordisk tradition. Jag hoppas att ni har fått svar på en del av de frågor som vi har väckt idag. Och att vi snart syns igen. Hej då!